Încă avem. Camera. Adică aveam să rog pe tot. Kära Ronde, vi talade om Lennarts fina amatörkarriär. Sjöns var också en präktig sådan bakom sig. Började på boxas som 10-åring förut, gjorde Thomas Hitman. När han kom från amerikanska södern till Detroit. Vad du filmar lite grann? Han har gått 163 amatörmatcher. Och jag undrar om det möjligtvis är en taktik som Dandy har... Nico, scan de filmă, chita. De new, de filmă, om du trykker post. Snabbt och lätt, måste vänta, det är en tråd så är jag.
Går vi mot kroppen vänster, kropp och gå åt vänster. Баду, хан свалит, хан свалит, варенте рек. Хан свалит, хан свалит, варенте рек. Варенте рек, stilen var då snabbare. Lägg inte ut händerna. Thank you.
Thank you.
Thank you.